Nej, men jag tycker att vi börjar matchen ganska passivt, och men jag tycker ändå att vi spelar upp oss, och sista perioden tycker jag ändå att vi är där och vi gör 1-1, och sen avgör de där i powerplay som är lite olyckligt, och vi vet att de har ett bra powerplay, så att det var lite synd där. Jag tyckte ändå att vi hade dem. Ni var ju klara för kvartsfinal redan innan. Var tankarna redan på kvartsfinal, eller kunde ni liksom fokusera på den här matchen? Absolut inte att tankarna var längre fram, utan vi var här och vi visste vad som gällde och vi hade fullt fokus på den här matchen. Så det är absolut ingenting vi hade tankarna att redan vara klara för kvartsfinal, utan varje match har sin betydelse, och jag tycker vi gick in då och försökte den här matchen. Ni har ju vunnit de två tidigare matcherna mot Japan och Korea. Efter den här förlusten, hur går ni tillbaka till den stämningen i laget? Nej, men så här är idrotten. Man vinner och man förlorar, och vi vinner som ett lag, vi förlorar som ett lag. Så att vi har stängt matchen här nu, och man tycker inte om att förlora, så att nu klart man kan vara lite deppig, men sen är det bara att se framåt. Vi är i kvartsfinal här och vi får reda på imorgon vilka vi möter, och sen är det bara att fokusera på nästa match. Vad känner du själv? Vad skälet till att ni förlorade idag? Ja, vi skapar inte så mycket framåt. Det handlar mer om mål, och jag tycker att vi måste skapa lite mer framåt. Sen så blir vi kanske lite defensiva, lite småa. Men överlag en helt okej match och två bra målvakter. Så att det hade lika gärna kunnat sluta med vinst för oss. Det blir OAR eller Finland i kvartsfinalen. Vad hoppas du på? Spelar absolut ingen roll. Det är två lag vi känner till ganska väl. Vi möter dem mycket, så att det ska bli spännande att se imorgon vilka vi får. Och sen efter det så får vi ladda om och se fram emot den matchen.